Hej, välkommen till en ny video. Alla har en superhjälte som är deras favorit. Och hur häftigt skulle det vara att träffa dem i verkligheten? Barnen i den här videon hade mycket tur eftersom deras dröm om att träffa The Avengers, Iron Man, Spider-Man, Batman, Wonder Woman och andra gick i uppfyllelse. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Det var en otrolig upplevelse för lilla Ashley när hon äntligen träffade sin superhjältinna Wonder Woman på Comic-Con 2017 i den amerikanska staden San Diego. Wonder Woman är en karaktär som spelas av den israelisk födda skådespelerskan Gal Gadot i 2017 års filmen Wonder Woman och Justice League. Hon delade autografer med de andra skådespelarna Ezra Miller som spelade Flash i Justice League, Jason Momoa som spelade Aquaman och Ben Affleck som spelade Batman. Ashley var så glad över att få träffa sin hjältinna i verkligheten att hon inte kunde låta bli att gråta. För att trösta henne höll Wonder Woman hennes händer och sa att hon inte behövde gråta längre eftersom hennes önskan äntligen hade gått i uppfyllelse. Ashleys mamma Christine berättade senare att Ashley var superglad för att hon hade träffat Wonder Woman. Helt otroligt! Nummer 9. 8-årige Caden Roman trodde inte att han skulle få träffa sin favoritsuperhjälte Ant-Man när han gick på en specialvisning av Ant-Man-filmen på AMC Theater på Manhattan. Ungdomen sa att han gillade Ant-Man eftersom han kunde kommunicera med myror. Han visste dock inte att Paul Rudd som spelade Ant-Man stod bakom honom när han intervjuades. Paul överraskade Caden med en liten kopia av Ant-Man, vilket den lille pojken verkligen ville ha. De pratade också med varandra en stund och Caden fick också en autograf efteråt. Den lille pojken fick också sitta bredvid Paul under filmvisningen. Vid filmvisningen deltog även välgörenhetsorganisationer som hjälper barn som stammar. Caden var medlem i denna och fick därmed chansen att träffa sin stora idol. Hur häftigt är inte det? Nummer 8. I följande video blev några fans överraskade när de besökte Warner Brothers Studio. Från ingenstans körde Ben Affleck, skådespelaren som regelbundet spelar Batman i filmerna, upp dit. Fansen bjöds in för att ta en titt inuti den legendariska Batmobilen från filmen Batman vs Superman, Dawn of Justice. Först hade fansen ingen aning om att Ben Affleck satt i Batmobilen. Några av barnen i publiken älskade att sitta i bilen en stund och tog till och med ett varv. Det var en rolig stund för alla. Lite senare i videon överraskade han också några besökare som gjorde en busstur och även de fick sitta i Batmobilen en stund. Nummer 7. Barn från Boys and Girls Club lekte vid Legohuset i Disneyland i Kalifornien när de plötsligt överraskades av alla superhjältar. Superhjältarna var inga andra än medlemmarna i Avengers, Scarlett Johansson, Robert Downey Jr., Chris Hemsworth, Brie Larson, Jeremy Renner och Paul Rudd. Anledningen till att Avengers var på plats var för att uppmärksamma barnsjukhus. Barnen fick en chans att prata och leka med sina favoritsuperhjältar personligen. Några av barnen ställde också frågor till dem om hur de var så starka i filmerna. Några av dem fick också exklusiva leksaker. Efter lekstunden gick Avengers med barnen på ett gruppfoto. Alla superhjältarna höll också ett inspirerande tal i slutet som jag är säker på att det kommer att stanna kvar hos dem. Nummer 6. Chris Hemsworth och Tom Hiddleston som spelar Thor och Loki i ett par filmer från Marvel Studios tog en ledig dag för att besöka ett sjukhus i staden Brisbane i Australien. Barnen visste alla inte vad de kunde förvänta sig och det blev en stor överraskning. De fick chansen att komma nära sina favoritsuperhjältar och de fick till och med chansen att intervjua Chris och Tom. Leendena på barnens ansikten visade äkta glädje. Skådespelarna besökte också 9-åriga Kaylin som hamnade på sjukhus på grund av en bilolycka. Efter besöket lät Kaylins familj meddela att han tyckte att det var väldigt häftigt att ha träffat sina favoritsuperhjältar Thor och Loki. Nummer 5. Alex Pring är en 7-årig pojke som bor i den amerikanska delstaten Florida. Han föddes med en partiell högerarm. Men det har aldrig hindrat honom från att vara glad. Universitetet i Orlando hade konstruerat en armprotes till honom som bara kostade $350. Normalt skulle dessa lätt kosta runt $20,000. Det första han gjorde när han fick en arm var att krama sin mamma. Detta ömma ögonblick filmades och blev nästan omedelbart viralt på internet och nådde till och med Robert Downey Jr. alias Tony Stark, Iron Man.
När Robert såg detta bestämde han sig för att träffa Alex personligen. Och han hade till och med sig en överraskning eftersom han gav den lilla pojken en bionisk arm som såg ut precis som den i Marvel-filmerna. Det var också fantastiskt att se hur Alex höll sig lugnt trots att han stod bredvid den legendariska Iron Man. Nummer 4. Chris Evans som spelade Captain America överraskade sina fans på ett ganska roligt sätt genom att skoja med dem. Han samarbetade med Omaze och Trapology för att inrätta ett rymningsrum, Comicasi, en populär serietidningsbutik i Boston. Kampanjen gick ut på att samla in pengar för att stödja familjer till barn med cancer. Han började sitt upptåg med att kommunicera med fansen genom en Captain America-docka. De människor som gick in i butiken och föll offer för hans upptåg hade ingen aning om att det var den riktiga Captain America som talade. Chris berättade för dem att serietidningsbutiken i själva verket var en hemlig hydrabas, en fiendeorganisation från Captain America och Avenger-filmerna. Chris stannade i en dold källare i butiken och instruerade fansen vad de skulle göra via en walkie-talkie. Så småningom leddes fansen till en hemlig dörr där Chris väntade på att överraska dem. Nummer 3. Följande personer hade valt rätt dag för att gå ombord på Pirates of the Caribbean-attraktionen på Disneyland i Anaheim, Kalifornien. För den de mötte den dagen var den riktiga kapten Jack Sparrow, alias Johnny Depp. Turisterna kände inte genast igen honom eftersom det oftast var en animerad figur som stod på samma plats. Men den här gången var det den riktiga Jack Sparrow. När Jack började recitera några av sina repliker från filmen blev alla mycket förvånade. Folk kunde inte tro det och tog genast tag i sina telefoner för att fånga det sällsynta ögonblicket. Anledningen till att detta gjordes var för att marknadsföra den då aktuella filmen Pirates of the Caribbean: Dead Men Tell No Tales. Det var också den perfekta tidpunkten för detta ögonblick eftersom Pirates of the Caribbean-attraktion just hade firat sitt 50-årsjubileum. Nummer 2. Tom Holland som spelar Spindelmannen verkade ha gjort det till en tradition att besöka barnsjukhus för att förgylla dagen för små patienter. I juni 2017 besökte han Los Angeles barnsjukhus. I juni 2019 besökte han samma sjukhus tillsammans med sina kollegor Zendaya och Jake Gyllenhaal och även 2019 som en del av marknadsföringen av den nya Spindelmannen-filmen Far From Home besökte han ett sjukhus i Seoul, Sydkorea under sin vistelse i staden. I över en timme vandrade Tom runt på sjukhuset i sin Spider-Man-dräkt för att få träffa och ta bilder av alla barn, deras föräldrar och sjukhuspersonalen. Tom säger att hans mål i livet är att ge barnen en speciell stund att minnas eftersom de är stora fans av Spindelmannen. Nummer 1. Det här barnet måste vara ett av de lyckligaste barnen i världen som får träffa Avengers-teamet. Han fick trots allt chansen att intervjua Black Widow, Hulk, Hawkeye, Captain America och Iron Man. Ungdomen var klädd i en Thor-dräkt med kappa och kammare. Scarlett Johansson, Mark Ruffalo, Jeremy Renner, Chris Evans och framförallt Robert Downey Jr. var alla mycket förvånade över hur smart den lilla pojken var under intervjun. Faktum är att hans frågor var ganska enkla men ändå mycket spännande. Några av hans frågor var bland annat vad deras favoritmat var och vad deras hemligheter var för att vara så starka. Den lilla pojken tyckte att det var en fantastisk upplevelse och jag tror att han definitivt inte kommer att glömma detta speciella ögonblick i sitt liv i närtid. Vem vet, kanske får vi se honom spela rollen som Thor i framtiden. Vem är din favorit superhjälte? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.